med det så glider jag över till min konferensierroll. För då tycker jag att det är jätteviktigt att vi just pratar om. Tack. Det som är så viktigt att prata om, vilka vi är. Hur ser representativiteten ut och vad har vi för bakgrund återigen? Så jag säger välkommen till Anna Lund som är den som har gjort den här enkäten som ni har fått svara på. Tack så mycket. Ska vi byta bild här till att börja med. Så, hej på er. Det är alltså jag som är Anna Lund som har inspirerat ert arbetsliv genom att ni har fått tag i er tid att fylla i den här enkäten. Som faktiskt renderade lite skratt här tidigare, vilket var roligt att höra. En del av kommentarerna när det gäller enkäten i de öppna svarsalternativen var ju att den var ganska lång. Och det var roligt att någon hade en ganska målande utläggning om att enkäten var som ett museum. Man vill väl och man visar mycket, men det tar aldrig slut. Trots att enkäten är lång, så har det varit en fantastisk svarsfrekvens. Så 55% av de som har fått enkäten har svarat på den. Därtill så är det väldigt lågt internt bortfall, vilket betyder att har man väl börjat svara så har man också svarat på alla frågor. Ytterligare någonting som jag tycker är väldigt, väldigt intressant är att materialet kan både ses som ett kvantitativt material, det är siffror helt enkelt. Men man har tagit sig tid att fylla i de öppna svarsalternativen, kommentera, reflektera över sitt arbetsliv, över frågorna och så vidare. Så att det är jätteroligt att jobba med det här materialet. Och det jag ska berätta för er här idag baserar sig på material som kom in för ungefär en vecka sedan. Så jag skulle också vilja uppmuntra er som sitter här inne som inte har fyllt i enkäten ännu att göra det. För att enkäten kommer vara öppen till slutet på månaden. Förhoppningsvis finns det möjlighet att fördjupa en del av frågeställningarna som finns i enkäten och det är bra om så många röster som möjligt är med. För det är också något som är spännande att jag skulle, eftersom såklart statistik är bra, det visar mönster, men det är alltid också ett lite trubbigt instrument att det skulle vara roligt att få gå vidare med mer fördjupande frågor genom att få göra intervjuer med er som besitter den kunskapen om området som ni gör här inne. Och det är också rätt många som har lämnat ut sina namn och telefonnummer som är intresserade av att vara med i en kvalitativ studie längre fram. Vilket är jätteroligt. Så då kör vi helt enkelt. Och vilka är vi? Eller egentligen då, vilka är ni? Jag tänkte börja med lite klassiska bakgrundsfaktorer. Att många är väldigt välutbildade. 50% utav er har minst en kandidatexamen. Många har magisterexamen. Också doktorsexamen har 9%. Rätt många kvinnor, kanske ni inte blev förvånade över. Ungefär 74% av er som sitter i salongen. Man är kring 47-48 år ungefär. Och det som är intressant också när man ser vilka som har anmält sig till konferensen. Så det är antingen personer som har lång erfarenhet i branschen, som har jobbat 15 år eller mer, eller relativt nyanställd personal, vilket blir ett ganska fint möte mellan människor med mycket kunskap och erfarenhet, men också nya människor, kanske med nya idéer, och det här mötet mellan de nya i branschen och de med lång erfarenhet. Vad kan då den här siffran stå för? Är det någon som har en idé kring det? Jag hör att det mumlas lite. Jag går helt enkelt vidare och säger att det är så många, om jag nu säger branschen, vilket det kanske inte är ett representativt urval för det är ni som är på konferensen, så är det människor som jobbar i branschen som inte är födda i Sverige. Och det är helt enkelt inte så många.
Om man tittar till Sverige generellt så är ungefär 15% av befolkningen som inte är födda i Sverige. Men de jobbar inte i museer och kulturarvsbranschen. Och det är inte heller så jättemånga av er som har angett att ni har vuxit upp i ett samhälle med många nationaliteter eller gått i en skola med många elever med invandrarbakgrund. Och det är också intressant att se när det gäller vilka det är som utbildar sig på universitet och högskola, för där är inte studenter med invandrarbakgrund underrepresenterade. Men antingen söker de sig då inte till humanistiska yrkesområdet, eller så utbildar de sig i humaniora men inte, kommer inte in i den här branschen eller inte intresserad av den. Och det kan ju vara intressanta frågor att gå vidare med och fortsätta belysa. När det gäller social bakgrund så är de första tre punkterna branschens folk. De tre största kategorierna är att de som jobbar i museer och kulturarvsektorn har vuxit upp i tjänstemannafamiljer. Men det är rätt många som har en arbetarbakgrund, och akademikerfamiljerna är också ganska väl representerade. Och det är också intressant med tanke på att det är inte så många, om vi tittar på de här siffrorna lite längre ner, de som börjar plugga på universitet och högskola med arbetarbakgrund är ungefär 23% idag. Men det är inte så många som väljer humaniora, utan nu är för 8% av de som pluggar humaniora som har arbetarbakgrund. Så det finns ju ett utrymme inom museer och kulturarvsbranschen att få en anställning och göra en karriär med den bakgrunden. Och om man också tittar på de jämförande siffror, att det är de konstnärliga utbildningarna inte alls många med arbetarbakgrund. Och det finns några som tycker om att läsa humaniora väldigt mycket. Och det är vad man på statistikspråk brukar kalla för icke-traditionella studenter. Och det är sådana som börjar plugga sent. De är över 25 år, vilket kanske inte är så sent egentligen, men i statistiken är de är sent ute. Det är sådana som pluggar på deltid och som tar studieuppehåll. De väljer ofta humaniora. Sen kan man ju intressera sig för om äpplet faller långt ifrån trädet. Det är ju ingenting som jag har frågat er om i enkäten. Men om man är humanist själv så är det inte så jättevanligt att ens barn också väljer den humanistiska vägen. Det är mycket vanligare inom vårdyrkena till exempel. Har man läkare i familjen eller apotekare eller tandläkare så är det betydligt vanligare att ens barn också går åt det hållet jämfört med humanister. Den bild jag får av er här i salongen är att ni är väldigt väl integrerad. Ni känner er väl integrerade i det svenska samhället. Det är en stor föreningsaktivitet. Väldigt få är inte medlem i någon förening. Man är uppdaterad när det gäller den svenska samhällsdebatten. Man läser ofta dagstidningar, antingen i pappersform eller digitalt. Och då läser, jag hade ju inte med vädret som kryssryta där, så det vet vi inte. Men precis som Lena så är det många som först börjar med kulturdelen. Man intresserar sig också för utrikes och inrikes och de lokala nyheterna. Och läser i mindre grad ekonomidelarna, näringslivet, sport och nöje. Det finns också en rörelse mot centrum, vilket helt enkelt betyder, man kan ju alltid problematisera vad centrum står för. Men i det här fallet så menar jag att det är rätt många som har vuxit upp utanför storstadsområdena, men de flyttar inte till storstäderna. Så jag tror ungefär 22% som har vuxit upp i våra svenska storstäder. Men idag så är det 44% av er som bor där. Så där finns en rörelse i yrkeslivet in mot storstan. Vem blir då chef? Här är framförallt tjänstemannafamiljerna som dominerar. Men det är rätt många med arbetarbakgrund också som blir chefer. Och därefter kommer en kombination av familjer och akademikerbakgrund. Ungefär 40% av de som har åkt på den här konferensen är chef på någon nivå, vilket kanske är lite överrepresentativt för hur branschen ser ut såklart. Men det är ju en konferens. Sen kan man ju fråga sig, vem blir chef i de här olika kategorierna i förhållande till att vara man eller kvinna? Och där kan jag se att det är lite enklare för män att bli chefer i två kategorier. Och det gäller framförallt tjänstemannabakgrund och arbetarbakgrund. Medan kvinnorna är överrepresenterade i förhållande till de som har akademikerbakgrund.
Och det stämmer också överens med annan forskning gäller kön och chefskap. Att det är vanligare att kvinnor har ett högre kulturellt kapital, är helt enkelt mer välutbildade än sina manliga chefskollegor. Att man kommer in med mer kapital in i branschen som kvinna för att få en chefsposition. Frågan är då, vad vill man berätta för någonting? Och den här konferensen har ju berättandet som tema, och det är också er profession att berätta. Och här kan jag säga att det finns en stor överensstämmelse mellan vad ni själva vill berätta som enskilda individer i er profession och vad ni tänker er att kärnverksamheten har som uppdrag. Så här är man överens om det. En del tycker också att det kan problematiseras av att den här relationen inte är så alltid, för man upplever att det finns en över, att man lägger mer resurser på det forntida kulturarvet från förr, medan det inte riktigt finns lika mycket utrymme att alltid jobba med det samtida. Så vad kan det leda till i framtiden när vi verkligen vill jobba med den här relationen mellan dåtid och nutid? Man plockar upp då kulturarvet som en oerhört viktig del av sitt arbetsliv, vilket kanske inte är så konstigt. Det fanns ju en fråga ifall man tycker att det är viktigt att bevara kulturarvet, vilket i stort sett alla tycker. Och också några olika alternativ kring hur länge ska det då bevaras. Och det tycker de flesta att så länge som möjligt, eller nästan för alltid. Men det är inte oproblematiskt, tar ni upp era svar. Just det här vikten av att använda kulturarvet, att se det och bruka det som ett dynamiskt, något som hela tiden omformas i relation till samtiden, trycker ni på. Och att det är något viktigt för oss och för besökare och publiken att lära sig av historien, men också att det samtida kulturarvet ska finnas för framtida generationer så att de kan få ett historiskt djup och en förståelse för vem man är och den egna samtiden. Så det dynamiska kulturarvet. Sen trycker man mycket på att kulturarv handlar om makt och konventioner. Vad som sparas är inte oskyldigt, utan det kan ha att göra med professionella ideal. Vad är det som räknas som viktigt att bevara just idag? Och att det kan förändras. Man pratar om vissa tankestilar inom sektorn som kan få dominera över andra. Man tycker ju att kulturarvet är någonting som man ska diskutera. En person skriver så här: frågor kring kulturarvet och samlingarna är mycket viktigt. Det behöver diskuteras brett med fler perspektiv närvarande, både fackkunskap och detaljnivå och mångfald, och hur man samlar, varför och för vem. Så att det handlar om vem är det som representerar vem och på vilka villkor. Det finns andra personer som kan skriva så här: kulturarv som bevaras på grundval av rasistiska, sexistiska och liknande skäl kan i vissa fall vara värda att bevara som en påminnelse om tidigare förtryckande ideologier inom kultursektorn bland annat. Men det kan också finnas skäl att sluta bevara detta kulturarv. Så den typen av problematiserande reflektioner finns kring kulturarvet. Sen tycker man det är viktigt att kulturarvet är någonting man ska använda. Att det är någonting som ska göras och brukas. Inte något som ska låsas in i ett magasin som någon skriver. Utan det ska finnas där och vara attraktivt. Och det ska kunna användas och göras. Samtidigt så verkar det finnas en gräns för kulturarvet också. Och det är just det här att det är samtiden som ska få avgöra vad som är relevant för de som lever just nu. Personer kan skriva som saker som: tiden får ha sin gång och en del saker får förgås. Någon annan skriver: ett gemensamt kulturarv måste vara relevant. Därför måste samlingar gallras och inte bara växa ohämmat. Det arkeologiska materialet är absurt stort och kostsamt i förhållande till dess betydelse för förståelse av vår samhällsutveckling. Och personen förklarar sig: jag är utbildad arkeolog. Det svåra kulturarvet från 1900-talets industrisamhälle blundar vi samtidigt för. Så den typen av problematiserande beskrivningar finns. Andra pekar på att vi kanske måste tänka också på framtiden och förändringshantering,
inte minst i ljuset av en förändrad miljö, miljöklimat och miljöförändringar och annat. Men just det här med gallringar är några stycken som tar upp. Och vikten av att fundera över, behöver vi ha museer som har liknande samlingar? Eller skulle man kunna tänka smartare där med olika teman på olika museer och så vidare? Och hur ska då kulturarvet förmedlas? Och det är framför allt genom nyfikenhet. Så nyfikenhet kommer tillbaka som någonting viktigt. Både att man vill skapa det hos personerna som kommer till er eller som ni möter. Men också när det gäller egenskaper man gärna vill se hos personalen. Att nyfikenhet är någonting man värderar högt. Man vill också att det ska förmedlas genom att man ska vara eftertanke och reflektion hos besökare och publik. Och det i högre grad än att det ska ske genom underhållning eller genom att låta besökare fly tid och rum. Man vill inte heller uppfostra publiken eller besökarna, utan de ska själva få ta ställning till det de möter. Och man ska inte berätta om hur man bör leva sitt liv, utan snarare ge olika bilder och alternativ, både nu och då. För vem vill man då berätta? Och då är det väldigt viktigt för personalen eller för de som jobbar i den här sektorn att man vill möta alla. Att det kulturpolitiska målet om att demokratisera kulturen är väldigt starkt levande. Man vill möta alla, man vill förmedla berättelsen om relationen mellan då och nu för alla, oavsett social och ekonomisk bakgrund och boendeort. Så det finns som sagt var, som det står på sliden, en stark vilja att möta nya grupper. Och en del av det här när det gäller just att berätta handlar också om, och det här dynamiska kulturarvet pekar på, handlar just om också att jobba med mångfaldsfrågor. Och det är någonting som ni också är överens om, fast ni jobbar med många olika saker och har olika utbildningsbakgrund, så är det inte någonting man tycker att mångfaldsfrågor är något som skulle ta fokus från någon typ av kärnverksamhet. Utan snarare att det är en del av kärnverksamheten, att det stärker det och det har ett egenvärde. Vad gör man då i vardagen? När på den här frågan kring vad man tycker att man jobbar med i störst utsträckning, när jag kategoriserade upp olika svarsalternativ som mångfaldsfrågor i enkäten, så är det framförallt frågor kring genus och kön som man tycker att man lägger, att man jobbar med. Funktionsförmågor, därefter nationella minoriteter, etnicitet, sexualitet och social bakgrund i minst utsträckning. Och det man då vill veta mer om, som man skulle vilja ha fortbildning i, är det framförallt frågor kring social bakgrund som man tycker att man saknar kunskap i. Också frågor kring etnicitet och nationalitet. Nationella minoriteter vill man ha fördjupad kunskap i. Liksom att kunna mer om hur man kan förmedla det här också normkritiskt. Och också ha en normkritisk analys som också handlar om att rikta blicken mot sig själv. Vem är jag som gör de här urvalen? Vad står jag för? Hur är det att också vara privilegierad? Det som är intressant här också är att ni kommer ihåg att sexualitet också var någonting man inte jobbade med så mycket i sin vardag som de andra dimensionerna. Men det är inte någonting som man i samma utsträckning lyfter fram som någonting som man också skulle vilja ha fortbildning i. Lika mycket som social bakgrund, etnicitet och nationella minoriteter. Varför är det då viktigt? Ja, det är en legitimitetsfråga för branschen, tycker ni, att faktiskt ta mångfaldsfrågorna på stort allvar. Att det faktiskt är en del av ens uppdrag. Så här är det två olika citat från de kvalitativa svaren. Någon säger, vi kan inte arbeta utan mångfaldsfrågor. Då arbetar vi inte tillsammans med medborgarna och därmed uppfyller vi inte vårt demokratiska uppdrag. Någon annan säger, mångfaldsfrågan är en grundläggande aspekt av samhället nu och då och därmed av kärnverksamheten. Vad finns det för hinder som ni tar upp? Just det ibland att man saknar kunskap, till exempel då om social bakgrund eller etnicitet. Man upplever att det finns ett ständigt behov av ett kontinuerligt samtal i vardagen på arbetsplatsen. Att det här är ingenting som ska vara ett temaområde i en vecka eller någonting. Men också att faktiskt omsätta kunskap i praktiken. Att man tycker att man faktiskt har ganska mycket kunskap nu, men inte alltid redskapen att faktiskt göra det på golvet.
Någon säger: jag anser inte att det är fortbildning som behövs nu. Det är konkret arbete och mod att pröva, misslyckas, tänka och experimentera som behövs. Så, att omsätta den här kunskapen i praktiken. Sen finns det också röster som tycker att det finns ett mångfaldskrav som också kan vara hämmande. Att det finns personer som ger exempel på att man har valt bort saker och ting från att man inte har varit, citat, mångfaldsaktiga nog. Att man kan känna sig lite hämmad konstnärligt. Att man inte kan tänka fritt alla gånger. Att det kan hämma ens vardag. Men trots de här kritiska rösterna som är ett fåtal, så finns det då en stor överenskommelse om vikten av att jobba med mångfald. Men samtidigt finns det här glappet som många ger uttryck för, att mellan vilka man själv är och vilka man vill berätta för. Man vill nå nya grupper, men man är inte alltid en del av de här nya grupperna själv. För själv har man ofta då vuxit upp i villa. Man är oftast vit eller svensk. Har i hög grad välutbildade föräldrar. Också välintegrerade i det svenska samhället. Så man vill gärna nå alla, men representerar inte de här alla själv. Och för att gå vidare med den här frågan kan man ju då fundera över hur blev man då det som ni själva tycker, det ni själva beskriver er som, en homogen grupp? Och hur fick man då det första jobbet? En sån fråga man kan titta på. Och väldigt många fick det via nätverk. Antingen professionella nätverk, det vill säga via en praktikplacering, eller via privata nätverk. Så att en lägre andel har gått via de formella kanalerna, det vill säga via arbetsförmedling, olika annonser i branschtidningar och så vidare. Man älskar också sitt jobb, som också skapar en typ av homogenitet. Vem är det man erkänner som någon som faktiskt ska jobba i det här området? Så det är väldigt många av er som tycker att jobbet faktiskt är lika viktigt som fritiden. Och ganska många som tycker till och med att det är viktigare än fritiden. Och att det här arbetet ger mycket tillbaka. Man tänker gärna på sitt arbete, man är ledig. Och man tycker till och med att arbetet kan vara viktigare än lönen många gånger. Samtidigt är man lite mindre säker på om det faktiskt leder till goda karriärmöjligheter. Där är man inte riktigt överens om det. Och det är såklart att det här kan ju både ge en otrolig självrespekt och självmotivation. Och en stor inre belöning av att vara verksam i området. Men också såklart en honungsfälla. Vad är det för inre sötma som också kan leda till baksidor av att vara så engagerad? För man öppnar också upp för en sårbarhet som vi kommer att komma tillbaka till. Och det är också några som funderar kanske på att lämna området. De är inte många. Och där kunde man ju tänkt sig att det framförallt är sådana som har en lös anknytning till branschen eller till sektorn. Men det är det inte. Utan de kan lika gärna ha en trygg anställning. Så det innebär också att de som väl har kommit in och bestämt sig för att det här är ett jobb för mig, är också beredd på att satsa. Det är målmedvetna personer som också är beredd att offra en del för att få vara kvar, även om man har en lös anställning. Annan typ av homogenitet är ju ungefär som vår kulturminister beskrev sina tre närmaste vänner. Man är kompis med sådana som påminner om sig själv ganska mycket. Och också är kär i de personerna. Så att det är på det som i andra yrkessektorer, att man är oftast ihop med någon universitetsanställd eller med journalister och andra verksamma i kultur- och museisektorn. Och så ser det också ut med sina vänskapsförhållanden. Också relativt många välutbildade kompisar helt enkelt. Några stycken nämner att man har kompisar som är vårdbeträd eller snickare eller så vidare, men det är inte många. Så på den punkten är också ganska homogen. Så här finns det då ett dilemma med hästarna då, som är en illustration av Lisa Adbåge. På något sätt skulle representera att ni vill representera hela samhället. Men ni känner er ganska homogena och är också det. Man är en väldigt samhällsengagerad yrkesgrupp, men man vill ha förändring. Och den här personen och livsstilen som det är att jobba i museer och kulturarvssektorn kan ju ena sidan bidra till den här förändringen, för man vill att det ska vara legitimt för andra utanför institutionen själv att man jobbar med kulturarv och museifrågor. Men det kan ju också leda till eventuella utestängningseffekter, att de man känner igen som sådana personer som ska jobba bra i branschen är sådana som påminner om en själv.
och också viljan att nå ut till alla kan ju i praktiken i det undermedvetna ibland vara svårt att realisera. För man, om man tycker väldigt mycket om sitt eget arbete så kan det vara svårt ibland att hantera att andra kanske inte är så intresserade av museer som jag är. Och vad kan det då leda till? Det man då önskar inom området själv, museer och kulturarvsområdet, är en ökad representation när det gäller vilka som jobbar, att det ska vara mer avspegla Sveriges befolkning. Och har man, kan man inte lyckas med det så vill man åtminstone ha kunskap för hur kan man representera andra än sig själv. Och man tycker att det är viktigt för områdets legitimitet och för ett dynamiskt kulturarv. Och den problembeskrivning ni själva ger av ett område är att det är homogent när det gäller vilka som jobbar där. Att det finns en etnisk arbetsdelning, att de som har en annan bakgrund än svensk jobbar i städet eller andra icke-publika verksamheter. Och att man kanske också måste jobba med arbetsvillkoren för att det inte alltid är för lön när man är där. Det finns också inbyggda dilemman att man gärna teoretiskt identifierar sig med marginaliserade och med arbetarklass men inte alltid man känner till deras villkor på riktigt. Det finns också skeptiska röster som menar att det ska inte spela någon roll vem det är som förmedlar kulturarvet. Det viktiga är att det faktiskt görs. Det är snart slut. Det är snart färdig. Jag märker att du rör dig. Den lösning som ni själva ger är då att jobba med rekrytering och fortbildning. Men också med att samverka mer med andra samhällssektorer. Hur lyckas de? Man vill gärna vara en mycket mer aktiv del av den svenska samhällsdebatten. Och vara ännu mer lyhörd inför vad medborgare, andra yrkesgrupper och andra samhällssektorer, hur de jobbar med de frågor som ni också jobbar med. Man är inte heller sugen på att hålla på mot sina egna professionsgränser, vilket jag tycker är intressant. Som också har att göra kanske med den här känslan och viljan av att skapa en legitimitet för yrkets arbetsinnehåll. Men vad ger då status? För när ni har fått kryssa i vad man tycker att man själv ger status för och vad ens kollegor och chef ger status för, så är det ingen som på de tre första topplaceringarna har med vare sig pedagogik eller publikarbete. Utan där är det forskning, utveckling inom kultursektorn och annat som kommer upp som viktiga frågor. Och den enda gången som pedagogik kommer upp som någonting som har hög status är att man tänker att publiken kanske tycker att det är viktigt. Så, min bild utav er då innan jag lämnar er för fika är att ni är en väldigt nöjd yrkesgrupp. Man är nöjd med sin anställningsform, man är nöjd med sin utbildning, man är nöjd med sitt yrkesval. Men samtidigt är man självkritisk. Man tycker att man kan vara en bredare samling av personer med olika bakgrund och man kan förmedla kulturarvet på nya sätt jobba mer med det. Samtidigt så värderar man då pedagogik och publik lägre än andra arbetsuppgifter. Och frågan är då hur det stämmer överens med att man verkligen vill nå alla. En tendens till vanemässigt agerande finns också. Att man säger att ja, vi vet om att vi ska lyssna på medborgarna i högre grad, men gör vi verkligen? Jag tänkte jag lämna er men också säga att jag har jättemycket mer spännande resultat som bland annat kommer imorgon på ett panelsamtal. Jag tänkte jag måste få det här nöjda men självkritiska. Ni inser att det är som att vända på den här sloganen stolt men inte nöjd. Nöjd men inte stolt. Det kan ni jobba på. Ja. Är folk ärliga? Först tänkte jag så här, herregud vad kloka alla är. Det är så oerhört välformulerade svar. Men sen undrar jag hur många som är här med sina chefer när man just såg den här att 50% tycker att lönen inte är så viktig eller vad var det stod. Mm. Ja, men jag tror att det också handlar om att det är en sektor, kultursektorn man brukar prata om, att det finns en omvänd ekonomi. Det säger också att man inte läser ekonomi och näringsdelarna först i dagstidningarna utan det är kulturdelarna och utrikes och inrikes som är viktigare. Så det hänger ihop de här olika sakerna med varandra. Men du kommer vara kvar. Absolut. Jag är här hela konferensen.